Det sista lövet faller från ett fruset novemberträd, och natten gnistrar stjärnklar och kall. Då brister en sträng i ett vackert slutackord, och isen binder vågornas svall. Vinterns fönster står frost i sina spår, ser en stjärna strålar klar i alla minnen som vi har. Det är tid för ett ljus som vi tänt, för det är en morgon i advent. Det finns en tyst förväntan i en strimma av gryningen. Det är ett tack till livet vi fått. En liten flinga av snö ligger ensam på en gren och blir en kyss till sommaren som gått. Vinterns fönster står på glänt, det är en morgon. Lämna frost i sina spår, ser en stjärna strålar klar i alla minnen som vi har. Det är tid för ett ljus att bli tänt, för det är en morgon i advent. Vinterns fönster står på glänt, det är en morgon. Frost i sina spår, ser en stjärna strålar klar i alla minnen som vi har. Det är tid för ett ljus att bli tänt, för det är en morgon i Nu får ni gå fram igen och köpa kött. Det är 15. Ja, det är hans bra bakar. Det ser du väl, det är inga ordning på dem. Ja, var det. Och hur är de bladden? Ja. Den har lagt av. Jag tror inte segern bakade. Hemma bakade. Jajamensan, de är tunna för jag spara på degen. Ja, det är bra. Så är de så är det goda. Har du smakat på något? Ja, det har vi att göra. Ja, jag har en hel del. En hel del. Jag sitter här bort nu. Ja. Ja. Vi jobbar mycket idag. I fönstret står en kruka med mörkgrönt lingonris, och på rutan har nyss frosten målat stjärnor av is. Där ute vilar slätterna och havet andas tungt. I december mörka nätterna när allt är tyst och lugnt. Dagen gått till ro.
Det doftar gott av gran och stearin. Och många vackra minnen som vi ännu har. Och bilderna finns kvar i fantasin. I julens tid tänder vi ljus. Det blir julefrid bland gator och hus. När varje hjärta fylls av hopp och tro, värmen kvar när dagen gått till ro. I julens tid tänder vi ljus. Det blir julefrid bland gator och hus. När varje hjärta fylls av hopp och tro, då finns värmen kvar när dagen gått till ro. Det kan du aldrig bli. Du tror inte? Nej. Nej, ja, du är helst. Ja. Det var en fin tomte i alla fall. Och vill du ha julklapp då? Ja. Inget annat som du tror att du får? Nej, jag tror inte. Nej, då blir det bra så kanske. Då stryker jag dig där så. Och så är du välkommen. Ja, tack för det, tack för det. Och du får pepparkaka. Nej. Då ska du få pepparkaka. Får du pepparkaka? Jajamensan. Oj, förlåt. Du har väldigt goda pepparkakor. Tusen tack. Varsågod. Hur gammal är du? 11. 11? Ja. Och vad vill du ha i julklapp? En traktor. Traktor? Hur stor då? En traktor. Fyrring alltså. En fyrring. Ja, något annat du då? Nej. Då får du en sån här istället. Så, varsågod. Tio Esken. Ja. Och vad kan Kasper ha för något i julklapp då? Jag önskar mig fred på jorden. Fred på jorden? Det var bra det, hörde ni? Ja, flera sånt. Fred på jorden vill han ha. Det skriver jag. Vem ska jag skicka det till?
Vem ska vi skicka det till? Ska vi skicka det till Turkiet eller något liknande? Ja. Och där nere i Syrien och allting sånt där. Ja. Något annat du vill ha? En dator. En dator? Vilken typ? Hej! Oj, du är med. Vad sa du? Nej, jag vet inte. Vill du ha en? Är du säker? Nummer ifrån. Vad ska vi tänka oss att skriva nu då? Vad vill du ha? Jag ska med en godis. En god jul? Ja. Ja, men, ja, det är klart du ska ha en god jul. Men vill du ha någon leksak? Eller? Nej, leksak vill du inte ha. Nej. Godis. Förlåt? Godis. Godis? Ja. Och ge tomten till också lite. En gång till. Och ge godis till tomten. Ska du ge tomten få godis? Lite godis. Ja, han har pepparkakor. Han käkar pepparkakor. Det är därför han är så snäll. Mm. Den här tomten. Skulle du vilja ha någon annan julklapp? Skulle du kunna tänka sig en liten... Jag har en fyrhjuling i 90 kubikare. Jag har... Eller vill du ha 120 kubikare? Jag har en som är 90 och 350. Har du en... Jag kan önska mig en kross med 150 kubikare. 150 cc kross. Då skriver jag kryss. Det är mycket lättare. Är det bra? Något annat? Nej, det får inte. Man får dit.